Lektion 1. Familjeband. Min farfar, bror och farbror är alla män i min familj. Det är intressant. Familjedynamiken kan vara ganska unik. Ja, och min mamma är en hona som balanserar det hela vackert. Det måste vara skönt att ha starka mansfigurer omkring sig. Definitivt. Och min mormor ger en sådan värme till vår familj. Mormödrar har ofta den där speciella torsen, eller hur? Det gör hon. Hennes berättelser kopplar samman vår familjehistoria på ett meningsfullt sätt. Jag älskar att höra familjeberättelser. De hjälper oss att förstå våra rötter. Exakt. Det är underbart att se hur varje generation bidrar. Lektion 2. Fruktdesserter. Jag har sett de frukterna förut, men aldrig tänkt på att använda dem i desserter. Det låter kul att experimentera med olika smaker, eller hur? Absolut. Jag tror att de skulle kunna lägga till en unik twist till klassiska recept. Ja. Föreställ dig en tårta med dessa frukter. Det skulle vara härligt. Det är en bra idé. Jag skulle gärna testa att göra en fruktsallad också. En färgglad fruktsallad kan vara så uppfriskande, särskilt på sommaren. Och det är hälsosamt, vilket gör det ännu bättre. Exakt. Dessutom kan du vara kreativ med presentationen. Jag är sugen på att prova. Låt oss planera en matlagningsdag snart. Lektion 3. Åtkomstkontroll. Det är svårt att kontrollera vem som har tillgång till känslig information online. Det är därför det är viktigt att vara försiktig med vår data, eller hur? Exakt. Att dela för mycket kan leda till allvarliga integritetsproblem. Jag håller helt med. Att använda starka lösenord är en bra början. Ja, och att aktivera tvåfaktorsautentisering lägger till ytterligare ett lager av säkerhet. Det är bra tips. Vad mer kan vi göra för att skydda oss själva? Regelbunden uppdatering av programvara hjälper också till att åtgärda sårbarheter. Det är vettigt. Att hålla sig informerad om säkerhet är avgörande. Säkert. Låt oss hålla varandra uppdaterade om alla nya tips vi hittar. Lektion 4. Laganda. Jag brukar stötta mitt hemlands lag under tävlingar. Det är jättebra. Nationell stolthet kan vara så upplyftande under matcher. Ja, men jag uppskattar alla duktiga idrottare från andra länder också. Absolut. Det är inspirerande att se sådan skicklighet och engagemang över hela världen. Sport för verkligen människor samman, eller hur? Det gör det. Det är underbart att fira talang, oavsett nationalitet. Jag älskar hur sport kan skapa vänskap över gränser. Exakt. Allt handlar om enighet och respekt för varandra. Låt oss titta på en match tillsammans någon gång. Det ska bli kul. Lektion 5. Sömnschema. Det är ett bra råd. Glöm inte att hålla ett konsekvent sömnschema. Även på helgerna, eller hur? Det är så lätt att falla ur rutin. Ja. Ett bra sömnschema håller våra kroppar synkroniserade.
Jag tycker att jag mår så mycket bättre när jag håller mig till det. Samma här. Det påverkar verkligen vårt humör och energinivåer. Exakt. Det är också viktigt för den allmänna hälsan. Låt oss påminna varandra om att hålla koll på vår sömn. Det skulle jag vilja. Lite ansvar kan räcka långt. Säkert. Låt oss prioritera sömn tillsammans. Lektion 6. Avbokningsregler. När jag bokar en resa undrar jag alltid över avbokningsregler. Det är ett smart övervägande. Är de vanligtvis flexibla? Det beror på företaget, men många är ganska tillmötesgående. Det är bra att veta. Vad ska folk titta efter i denna politik? De bör kontrollera om det finns några avgifter för avbokningar eller ändringar. Det är vettigt. Jag föredrar en plan som erbjuder gratis avbokningar. Absolut. Det ger trygghet när du gör researrangemang. Har du någonsin varit tvungen att ställa in en resa och ställts inför utmaningar? Ja, en gång var jag tvungen att ändra planer, men lyckligtvis var policyn till hjälp. Lektion 7. Inköpslista. Bara vanlig komjölk, tack. Jag förstår. Jag ska se till att hämta lite färskvaror också. Det låter perfekt. Färska frukter och grönsaker är viktiga. Det är de verkligen. De gör måltider så mycket hälsosammare och godare. Exakt. Är det några specifika frukter du vill att jag ska ta? Vad sägs om lite jordgubbar och bananer? De är mina favoriter. Bra val. Jag ska också leta efter säsongens grönsaker. Det skulle vara underbart. Färska råvaror gör hela skillnaden. Jag kan inte vänta med att laga något gott med dem. Lektion 8. Service Excellence. Vi förstår vikten av att ge utmärkt service till alla våra gäster. Absolut. Det gör så stor skillnad i deras upplevelse. Ja, när gäster känner sig värdefulla är det mer sannolikt att de kommer tillbaka. Det är sant. En välkomnande atmosfär räcker långt. Allt handlar om att skapa minnesvärda ögonblick för dem. Exakt. Varje interaktion räknas, hur liten som helst. Låt oss brainstorma nya sätt att förbättra vår tjänst. Jag älskar den idén. Kontinuerlig förbättring är nyckeln. Tillsammans kan vi skapa en ännu bättre upplevelse för alla. Lektion 9. Kundräckvidd. För att effektivt nå kunder kommer jag att skapa en webbplats. Det är ett smart drag. En webbplats kan visa upp våra erbjudanden snyggt. Ja, och jag kommer att använda sociala medier för att marknadsföra det ytterligare. Bra idé. Sociala medier är ett kraftfullt verktyg för engagemang. Exakt. Det hjälper oss att få kontakt med en bredare publik. Vilka plattformar tänker du fokusera på? Jag tror att Instagram och Facebook skulle vara det bästa för bild. Jag håller med. Visuellt innehåll kan verkligen dra till sig uppmärksamhet.
Låt oss samarbeta om några kreativa idéer för våra inlägg. Lektion 10. Vardagsrummets mittpunkt. Det blev jättebra. Det är nu en mittpunkt i mitt vardagsrum. Det är underbart. En bra mittpunkt kan verkligen knyta ihop ett rum. Ja, det drar blickarna till sig och ger utrymmet karaktär. Vad använder du för att skapa den? Jag kombinerade några livfulla färger och texturer för en inbjudande look. Låter vackert. Jag älskar när inredning speglar personlig stil. Exakt. Det gör att utrymmet känns mer som hemma. Jag vill gärna se den. Jag kanske kan få lite inspiration till min plats. Naturligtvis. Låt oss snart ha en liten inredningsutställning. Lektion 11. Frukostplaner. Låter bra. Vad ska vi äta till frukost? Vad sägs om lite rostat bröd och kaffe? Det är en klassisk kombination. Det låter perfekt. Jag älskar att börja min dag med en varm kopp kaffe. Jag också. Och rostat bröd kan vara så mångsidigt. Vi kan lägga till olika pålägg. Absolut. Jag njuter av avokado på rostat bröd. Det är nyttigt och gott. Det är ett utmärkt val. Jag kanske går för jordnötssmör och banan. Mums. Det är också ett välsmakande alternativ. Låt oss laga mat. Ja, jag är exalterad. Frukost är dagens bästa måltid. Det är det verkligen. Låt oss göra det till en rolig morgonritual tillsammans. Lektion 12. Inköp av pappersvaror. Nåväl, lycklig shopping. Ha kul med ditt nya brevpapper. Tack. Jag är verkligen peppad på att välja några coola tillbehör. Brevpapper kan vara så roligt, speciellt med alla färger och mönster. Jag vet, eller hur? Jag älskar att använda vackra anteckningsböcker och färgglada pennor. De kan verkligen inspirera till kreativitet i ditt arbete. Exakt. Dessutom gör det roligare att studera. Har du en favorittyp av brevpapper? Jag är ett stort fan av klisterlappar. De hjälper mig att hålla ordning. Bra val. Låt oss se vilka unika föremål du kan hitta idag. Lektion 13. Nationalparksbesök. Det finns en nationalpark inte långt härifrån. Verkligen. Är det lätt att ta sig dit med kollektivtrafik? Ja, det är ganska lättillgängligt. Busstrafiken går direkt dit. Det är bekvämt. Jag älskar att utforska parker och natur. Jag också. Det är ett bra sätt att fly från staden en stund. Vilka aktiviteter kan vi göra där? Vandringsleder och natursköna vier är definitivt höjdpunkter. Låter perfekt. Jag skulle gärna ta lite bilder av landskapet. Låt oss planera en dagsutflykt snart för att njuta av den friska luften och skönheten. Lektion 14. Historiska uppfinningar. Uppfinningen jag läste om var en elektrisk maskin som användes för att registrera aktiekurser. Det låter fascinerande. Hur fungerade det exakt? Det automatiserade processen, vilket gjorde det mycket lättare för handlare.
Det måste ha förändrat sättet folk investerade i aktier. Absolut. Det var ett betydande framsteg inom finansteknologi. Sådana innovationer kan verkligen forma hela branscher. Ja, och de leder ofta till fler uppfinningar längre fram. Jag älskar att lära mig om hur tekniken har utvecklats över tid. Låt oss utforska fler uppfinningar nästa gång. Det är så intressant. Lektion 15. Barnkyrkan. Det anses vanligtvis dåligt för barn att sitta igenom långa tjänster. Det är därför många kyrkor har en separat barnkyrka eller söndagsskola. Exakt. Det håller dem engagerade och lärande på sin nivå. Det är viktigt för dem att känna sig inkluderade samtidigt som de är åldersanpassade. Ja, och det tillåter föräldrar att fokusera på tjänsten utan distraktioner. Jag tycker att det är en bra idé att ha ett särskilt utrymme för barn. Absolut. Det främjar en känsla av gemenskap bland unga medlemmar. Låt oss diskutera hur vi kan stödja dessa program i vårt område. Jag skulle älska det. Det är viktigt att vårda nästa generation. Lektion 16. Gruppstorlek. Naturligtvis. Hur många personer kommer att vara i din grupp? Vi blir 20 totalt. Är det hanterbart? Ja, det låter som en rolig grupp för våra aktiviteter. Det tycker jag också. Den är tillräckligt stor för att ha mångfald, men tillräckligt liten för att hålla ordning. Exakt. Det blir lättare att samordna planer med det numret. Vilka aktiviteter tycker du att vi ska ha med? Jag föreslår några lagbyggande övningar och spel för att bryta isen. Bra idé. Det kommer att hjälpa alla att känna sig mer bekväma. Låt oss se till att planera några roliga stunder för alla. Lektion 17. Träning och hobbyer. Jag tar tid för träning och hobbyer som jag tycker om. Det är en bra idé. Vad sägs om att sätta gränser för att skydda den tiden? Absolut. Det är viktigt att prioritera det som gör oss lyckliga. Ja, och det hjälper till att upprätthålla en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. Jag försöker schemalägga mina träningspass precis som alla viktiga möten. Det är smart. Jag borde göra detsamma med mina hobbyer. Allt handlar om att få tid till det vi älskar. Låt oss uppmuntra varandra att hålla fast vid våra rutiner. Definitivt. Att ha ett kompissystem gör det lättare att hålla sig engagerad. Lektion 18. Australian Outback. De torra avlägsna områdena i Australien, kända som outback, är fascinerande. Ja, de innehåller flera sandiga och steniga landskap, eller hur? Exakt. Det är en unik miljö med sin egen skönhet. Jag skulle älska att utforska outback en dag. Det verkar så äventyrligt. Det är det verkligen. Storheten och isoleringen kan vara ganska fängslande. Tror du att det är lätt att resa runt i dessa områden? Det kan vara utmanande, men det finns turer tillgängliga för besökare. Det låter som ett bra sätt att uppleva det på ett säkert sätt. Låt oss planera en resa dit en dag för ett oförglömligt äventyr.
Lektion 19. Litterära mysterier. Böckernas värld kan vara ett ständigt mysterium för motståndarna till de sataniska verserna. Det är ett spännande ämne. Vad tycker du är mest fascinerande med det? Det väcker frågor om tolkning och yttrandefrihet. Absolut. Litteraturen utmanar ofta samhälleliga normer och föreställningar. Vissa människor tycker att det är hotfullt medan andra ser det som konst. Det är intressant hur olika perspektiv kan leda till så starka känslor. Ja, och det är viktigt att diskutera dessa skillnader öppet. Jag håller med. Att förstå olika synpunkter berikar våra läsupplevelser. Låt oss dyka djupare in i litterära diskussioner nästa gång. Lektion 20. Beach Getaway. Jag överväger en strandresa någonstans med fantastiska kustlinjer. Det låter fantastiskt. Har du en specifik plats i åtanke? Jag har funderat på att besöka en tropisk ö eller en kuststad. Båda alternativen låter förtjusande. Jag älskar att koppla av vid havet. Jag också. Ljudet av vågor är så lugnande. Dessutom finns det så många roliga aktiviteter att njuta av på stranden. Exakt. Simning, snorkling och beachvolleyboll är alla bra alternativ. Låt oss planera denna resa tillsammans. Det kommer bli en fantastisk upplevelse. Jag kan inte vänta. En strandresa låter som den perfekta flykten. Lektion 21. Middagsplaner. Inte illa. Jag planerar att laga middag ikväll. Åh, verkligen. Vad gör du? Jag funderar på att göra en ljuvlig pastarätt med hemgjord sås. Det låter underbart. Jag älskar pasta. Vilken typ av sås lagar du? Jag kommer att använda färska tomater, vitlök och basilika för en klassisk marinara. Mums. Det låter så fräscht och smakfullt. Har du en hemlig ingrediens? En nypa socker hjälper alltid till att balansera tomaternas syra. Det tipset ska jag komma ihåg. Parar du ihop det med något? Ja, jag serverar den med en enkel sallad och vitlöksbröd vid sidan av. Lektion 22. Arbetskraftens mångfald. Det är sant. Det kan leda till en mer mångsidig och inkluderande arbetskraft. Absolut. Mångfald ger olika perspektiv och idéer till bordet. Det förbättrar verkligen kreativiteten och problemlösningen inom team. Ja, och det bidrar till att skapa en mer dynamisk arbetsmiljö. Jag tror att företag har stor nytta av att anamma inkludering. Definitivt. Det skapar en känsla av tillhörighet för alla inblandade. Dessutom lockar det ett bredare utbud av talanger. Exakt. Det är en win-win situation för både anställda och arbetsgivare. Låt oss förespråka dessa värderingar på vår arbetsplats. Lektion 23. Presentationsfärdigheter. Jag har också hållit några presentationer. Det är en färdighet värd att behärska. Det är jättebra. Att presentera kan verkligen öka ditt självförtroende. Ja, och det hjälper till att förbättra kommunikationsförmågan överlag. Jag håller med. Vilka tips har du till någon ny att presentera?
Övning är nyckeln. Att känna till ditt material väl gör stor skillnad. Det låter nyttigt. Jag ska försöka repetera mer innan min nästa. Att engagera sig med din publik kan också göra din presentation mer effektiv. Det är en bra poäng. Jag kommer jobba med att få ögonkontakt och ställa frågor. Du kommer att göra det bra. Allt handlar om att få kontakt med dina lyssnare. Lektion 24. Ordna transport. Det låter bra. Kan vi också ordna transport till hotellet? Absolut. Jag kan hjälpa till med det. Föredrar du en taxi eller en skyttle? En skyttel skulle vara mer ekonomisk, tror jag. Bra val. Skyttle är vanligtvis mer bekvämt för grupper. Ja, och de släpper dig ofta precis vid hotellets entré. Exakt. Jag ska kolla schemat och boka det åt oss. Tack. Det tar en belastning från mitt sinne. Inga problem. Låt oss se till att allt är ordnat innan vi åker. Låter som en plan. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 25. Lokala föreställningar. Jag har spelat i ungefär 5 år nu, och ibland uppträder jag på lokala kafer. Det är häftigt. Det måste vara spännande att dela sin musik med andra. Det är det verkligen. Atmosfären på dessa kafer är så varm och välkomnande. Jag kan tänka mig. Spelar du dina originallåtar eller covers? Mest omslag, men jag har börjat inkorporera några av mina originalstycken. Det är fantastiskt. Det är ett bra sätt att visa upp din talang. Tack. Jag tycker om utmaningen att uppträda live. Jag vill gärna komma och se dig spela någon gång. Det skulle vara jättebra. Jag meddelar dig när min nästa spelning är. Lektion 26. Hotellbokning. Det låter bra. Vänligen boka det åt mig. Okej, ditt rum är bokat. Njut av din vistelse. Tack. Jag uppskattar att du tar hand om det åt mig. Inga problem. Det är ett nöje att hjälpa mig. Behöver du något mer? Bara detaljerna om in- och utcheckningstider skulle vara till hjälp. Säker. Jag skickar all information du behöver. Perfekt. Det gör planering så mycket lättare. Jag är glad att höra det. Ha en bra resa. Tack igen. Jag ser verkligen fram emot det. Lektion 27. Arbetsroller. Anna tog ett jobb med att ta hand om andras barn. Det låter givande. Hur har hon hittat det hittills? Hon älskar det. Barnen underhåller henne. Det är underbart. Det måste vara tillfredsställande att hjälpa till att forma deras liv. Absolut. Det är ett stort ansvar, men hon njuter av varje ögonblick. Och Louisa tog hand om huset, eller hur? Ja, hon håller ordning på allt och sköter sysslorna. Det är bra att de båda hittade roller som passar dem bra. Definitivt.
De utgör ett bra team som balanserar sina ansvarsområden. Lektion 28. Möta nya människor. Hej, jag heter Jack. Vad heter du? Jag är Lisa. Trevligt att träffa dig. Trevligt att träffa dig också, Lisa. Hur mår du idag? Jag mår bra, tack. Bara att njuta av dagen. Det är fantastiskt att höra. Har du varit här förut? Nej, det här är min första gång. Jag är spänd på att utforska. Du kommer att älska det här. Det finns så mycket att se och göra. Jag kan inte vänta med att kolla upp allt. Några rekommendationer? Absolut. Jag skulle föreslå att du besöker den lokala marknaden. Det är livfullt och roligt. Lektion 29. Lägereldsminnen. Vi satt runt en lägereld på natten och sjöng sånger. Det låter som en så rolig upplevelse. Grillade du marshmallows? Ja, vi skulle rosta marshmallows och göra esmores. Det är bäst. Lägereldsånger samlar alltid alla. Exakt. Det skapar en så varm och vänlig atmosfär. Har du någon favoritlåt om lägerelden? Jag älskar att sjunga Kumbaya, det är en klassiker. Det är ett utmärkt val. Det fångar verkligen campingandan. Låt oss planera en campingresa. Jag skulle älska att återuppleva de stunderna. Lektion 30. Rimliga priser. Är priserna rimliga i den butiken? Ja, de har ofta bra reor och rabatter. Det är fantastiskt. Det är alltid trevligt att hitta bra erbjudanden. Absolut. Jag älskar att shoppa när jag kan spara lite pengar. Har du några favoritprylar du brukar leta efter? Jag kollar alltid efter kläder och heminredning. Det är bra val. Det är kul att fräscha upp din garderob. Definitivt. Låt oss gå och handla tillsammans nästa gång. Låter som en plan. Jag ser fram emot det. Lektion 31. Vinstfördelning. När man diskuterar fördelningen av vinster och förluster är det viktigt att hitta en rättvis balans. Jag ser var du kommer ifrån. Vad sägs om att vi överväger en procentsats? Det skulle kunna fungera bra. Det säkerställer att alla får en rättvis del baserat på deras bidrag. Exakt. Dessutom motiverar det alla att arbeta hårdare för bättre resultat. Rätt. Transparens i processen är också avgörande för att behålla förtroendet. Absolut. Tydlig kommunikation kan förhindra missförstånd bland teammedlemmarna. Låt oss utarbeta ett förslag som beskriver detta tillvägagångssätt för vårt nästa möte. Bra idé. Jag tror att det kommer att hjälpa oss att gå vidare smidigt. Jag ser fram emot att se hur denna plan utvecklas. Lektion 32. Segregationslagar. I USA, särskilt i söder, fanns det segregationslagar som förbjöd svarta och vita att blandas. Det är en oroande del av historien. Det är svårt att tro att sådana lagar existerade. Ja, det belyser verkligen de djupa klyftorna i samhället under den tiden.
Dessa lagar påverkade så många aspekter av livet, från skolor till offentliga lokaler. Exakt. Det är viktigt att komma ihåg den här historien för att förstå hur långt vi har kommit. Och att inse att det fortfarande finns arbete att göra för jämlikhet och rättvisa. Absolut. Sådana diskussioner är avgörande för medvetenhet och förändring. Låt oss fortsätta att utbilda oss själva och andra om dessa frågor. Definitivt. Kunskap är makt i kampen mot diskriminering. Lektion 33. Förhandlingsstrategier. Det är sant. Vilka andra förhandlingsstrategier använder du vanligtvis? Jag börjar ofta med att bygga relationer med den andra parten. Det hjälper till att skapa en positiv atmosfär. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att etablera förtroende kan leda till bättre resultat. Ja, och jag gillar också att förbereda mig noggrant, att känna till mina mål och gränser. Det är smart. Att vara väl förberedd ger dig självförtroende under förhandlingarna. Jag håller med. Dessutom kan vara flexibel hjälpa till att hitta en gemensam grund. Absolut. Ibland leder kompromisser till de bästa lösningarna för alla. Låt oss dela våra erfarenheter och lära av varandra för att förbättra våra färdigheter. Jag skulle älska det. Vi kan bli bättre förhandlare tillsammans. Lektion 34. Middagssider. Hej, jag är sugen på något gott till middag ikväll. Några idéer? Vad sägs om att prova en hemmagjord pastarätt? Det är alltid en hit. Det låter fantastiskt. Jag älskar pasta. Det är så mångsidigt. Exakt. Du kan lägga till vilka ingredienser du vill, från grönsaker till kött. Vad sägs om en krämig alfredosås? Det är en av mina favoriter. Ja. Jag kan redan föreställa mig hur gott det skulle vara. Låt oss samla ingredienserna och laga mat tillsammans. Jag är med. Att laga mat kan vara så roligt, speciellt med gott sällskap. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli en välsmakande kväll. Lektion 35. Filmlördar. Vad tycker din bror om att göra på lördagseftermiddag? Han älskar att gå på bio med sina vänner. Det är deras helgtradition. Det låter kul. Vilken typ av filmer brukar de se? Främst tecknade serier och actionfilmer. De älskar ett bra äventyr. Tecknade serier är bra för alla åldrar. De väcker alltid minnen. Exakt. Det är skönt att ha något lätt att njuta av. Pratar han någonsin om filmerna efter att han kommit tillbaka? Ja, han delar ofta med sig av sina favoritscener och karaktärer med oss. Det måste vara ett bra sätt för honom att knyta an till sina vänner också.